Oh, Marcus. Nej. Jävlar. Kom då. Du får flyga lite närmare, Robin. Laggar det bara? Eller, nej, det bara laggar för mig. Jag går ut in. Jag kommer inte in i så då. Robin, man kommer inte in. Nej. Datatrafiken bröt. Jag kan försöka igen då. Okej. Om det är så jätteviktigt för dig. Nej, det funkar inte.